jag upptäckte att jag var gravid på våren eller tidig vår, januari, februari. Och så fyllde jag 16 i mars. När jag fick beskedet om att jag var gravid, då befann jag mig på KK-kliniken i Borås. För att jag hade smärtor i äggstockarna. Och de bekräftade att jag var gravid och de sa till mig att nu kan du gå ut till receptionen och boka en tid för abort. Min mamma och pappa var inte nöjda med att det var som det var. Så. Vi vet att det händer att ett barn kommer till av misstag, som man säger. Man talar om en oönskad graviditet. Om det händer är det viktigt att tänka efter. Vilken människa i min närhet skulle kunna hjälpa mig att tackla den här frågan? Vilken människa har så stor kärlek och betydelse för mig att hon kan hjälpa mig att se klart? Jag hade jättemycket stöttning i min faster och hennes man. De tyckte hela tiden att jag måste följa mitt hjärta och inte vad alla andra tycker och tänker. Och det var också någonting som hela tiden var med mig, att jag ska leva resten av mitt liv tillsammans med det här beslutet som jag ska ta. Varje människa är skapad till Guds avbild som ett unikt mästerverk som har ett skyddsvärde från det allra första ögonblicket i moderlivet. Därför är det så viktigt att se att vi människor alltid är älskade, velade av Gud. Och att ingen människa kan ta ifrån oss denna värdighet och detta värde. Därför är det så viktigt att ge skydd till det spirande livet i moderlivet. Och hjälpa människor att ta emot varje människa som föds som något unikt. Någon som är älskad och kallad till något stort och underbart. Därför är abort alltid en tragedi, ett nederlag. Något som inte tas emot. Någon som inte får finnas till. Och därför är det så viktigt att hjälpa människor att förstå hur viktigt, hur värdefullt, hur stort varje människas liv är. Från det första späda ögonblicket till det sista. Jag var mest orolig för dels ekonomiskt. Och det är också någonting man får höra när man är ett barn som får ett barn. Att du kommer inte att kunna försörja det här barnet. Och det har ju egentligen främst inte med någon typ av mognad att göra. Utan det har ju främst med min ålder att göra. En 15-åring kan inte gå in och jobba. Får inte gå in och jobba. En 15-åring behöver göra färdigt sin skolgång. Vi tror ju många idag att för att kunna ha barn så ska man ha ett hus. Man ska ha en bil. Man ska ha ett jobb. Alla de här materiella förutsättningarna. Och när barnet kommer, när vi inte har de förutsättningarna, så tror vi inte att vi har ork och möjlighet och råd att ta emot det. Vi får alla göra vad vi kan för att ta emot varje människa. Även om vissa föds under svåra och jobbiga förhållanden. Den mänskliga familjen är en enhet. Och vi måste bli bättre att hjälpa dem att få födas som är i fara. Att ta emot dem och ge dem ett bra liv. Jag tror att det är jätteviktigt att man tar sig den tiden. Man ska inte rusa. Utan det här är någonting, man gör ett val och man gör ett livsomdanande val. Vare sig man gäller att göra abort eller inte. Och det här är inget val som man kan göra om. Det går inte att ångra sig. Bara för att ett barn inte är planerat eller om man kan till och med vara ett ovälkommet barn, så behöver inte det betyda att det blir högst älskat barn när det föds. Det finns ingen statlig eller kommunal myndighet som kan ge förlåtelse. Men
Det är kyrkans stora uppgift att få förmedla Guds förlåtelse till var och en som har gjort sig skyldig till något som är synd, något som är ont. Och det gäller naturligtvis också abort. Kyrkan är till för att förmedla Guds stora nåd och förlåtelse för den som ångrar sig och vill börja om. Så glöm aldrig bort detta, att du kan få förlåtelse vad du än har gjort. Ingenting är så svårt att det inte kan förlåtas och försonas. Jag kommer ihåg den första dagen som jag kom till skolan efter att jag visste att det hade kommit ut att jag var gravid. Det var den värsta dagen i mitt liv. Det var så jobbigt. Så korridorerna blev helt knäpptysta när jag kom dit. Så. Jag gick ur nian och jag var med på avslutningsbalen då i nian där. Och sen så hoppade jag inte på gymnasiet det året utan jag hoppade på gymnasiet året efter. Så jag var mammaledig då i 10 månader blev det. Och sen hade jag stöttning från min farmor och farfar. En grej som jag har tänkt och känt också under tiden som jag var gravid och så, att vem är jag att leka Gud i den här situationen? Att någon högre makt har ju faktiskt sett till att det skulle vara så här. Och det skulle vara så här av en anledning, att det finns en mening med allt som händer. Och det var meningen att Oliver skulle komma till mig av en anledning. Och jag är helt övertygad om att jag hade inte suttit här idag om inte Oliver hade funnits. Jag behövde honom och han behövde mig. Thank you.